maten, sparrisoppan. Inga konstigheter. Allt är ju klart. Så det enda jag vill att ni ska göra är att ni häller i soppa, kastrull, koka upp. Den ska inte koka länge. Kokar den länge så kan den bli tråkig och grå. Det vill vi inte. Vi vill att den ska vara så här härlig och lite grön. Men ät upp kok så den är het. Och har ni mixerstav hemma är det jättetrevligt. Annars går det går lika bra att vispa en vanlig visp också. Men ät upp kok. Vispa och mixa upp den. Och sen här. Jag har klippt upp den här spritspåsen med västerbottenkräm. Nu kör vi lite här i botten på tallriken. Sådär. Sen lägger vi på den varma soppan. Sen är det bra om man har förvärmt den djupa tallriken också. Då håller sig soppan varm längre. Sen lite råkrutonger på toppen. Redo att servera.